Så där tänkte göra en liten update på fiskarna jag fick av Ola på när jag träffade han i Malmö när var det i höstas. Uruguay Red Sable är det. Så jag till och med börjar få vårkänsla här i. Det är lite jag men fiskarna. Ett par, hannen där och honan försvann in där. Så de lär väl leka vilken dag som helst skulle jag tippa på. Ja, snygga. De får den här lekdräkten. Och några äggläggningsröret ut i alla fall. Ursäkta den skitiga rutan men det är lite standard i min lokal. Så håll till godo. Ja just det, det måste jag berätta. Mina fjärilar. Vad var det? Jag hade typ 25 stycken men de är typ eliminerats nu så vi har två kvar. Jävla uruguayer. Jag har lite Boccia Dario här i. Det är mycket smidig Boccia att göra med. De kräver inte så mycket storlek och de är inte lika aggressiva som Boccia brukar vara så det här är faktiskt en jättebra fisk. En jättebra Boccia att köra på liksom. Om du kanske bara har 250 liter eller något sådär och vill ha Boccia. Visst det finns ju andra men det handlar ju om vad man kan få tag i med. Det är inte så lätt. Och en bättre färgad. Måste skaffa fler tror jag. Jag tror att 6-7 stycken bara. Skaffa lite fler. Jag gillar det här gruset. Trots att det är grovt så känns det coolt. Jag måste nog skaffa mer om jag hittar. Jag har en liten slöja där. Se om det är mycket speglingar här nu. En hanne. Jag tyckte jag såg en till men han inte sann. Ja, nej så kan det vara. Samma. Det var lite Uruguay-uppdatering. Så tjafft.